Jag har suttit här på redaktionen på Riks under eftermiddagen och läst Göran Greiders senaste kulturartikel i Aftonbladet. Och den heter så mycket som "Jag är så trött på att Hamas kallas vänster". Och det handlar då om att Göran Greider beskriver det här med att vi tenderar att förknippa en rörelse som Hamas, den här islamistiska rörelsen på Gaza, med den politiska vänstern i Europa och i Sverige. Och han menar på att det är ju helt fel. För Hamas, de är ju inga socialister, utan de är ju snarare traditionalister. De tror ju på sin gud och de tycker inte att kvinnor ska ha några rättigheter, utan de är ju snarare högerextremister, menar Göran Greider. Och han menar då på då att det här är helt fel, alltså att förknippa det här med vänstern, och det måste vi sluta med, för de här är snarare högerextremister. Men det som Göran Greider faktiskt aldrig svarar på, det är frågan varför människor ändå gör den här kopplingen mellan extremister som exempelvis Hamas och den svenska och den västerländska vänstern. Han ställer aldrig den frågan, men jag ställer den frågan nu, för det lustiga är att Göran Greider, han ger själv svaret i sin artikel. Så här skriver han till exempel: "Vi lever i en ny imperialistisk tid." Jag citerar nu. "Ur den folkrättsvidriga invasionen av Irak 2003, av USA då naturligtvis, uppsteg monstret IS. En ofattbart bestialisk högerextrem reaktion på imperialismens våld. Också Hamas bör förstå så. Den världsbild rörelsen håller sig med kan aldrig göra något åt eller ens förstå grundläggande problem", skriver han. Och så lägger han till, sedan finns givetvis många logiker i omlopp. Han skriver så här också: "Ur segregationen i västvärlden, till stor del effekter av nyliberalism, kläcks jihadister när söndertrasade existenser kliver fram ur skuggsamhällena med ett maskingevär eller en lastbil." Och vad betyder det här? Jo, det betyder att han gör Hamas och IS och liknande rörelser till reaktioner på den västerländska, kapitalistiska, amerikanska imperialismen. Och det här illustrerar så väl att vänstern tenderar att se alla den här typen av rörelser som offer för västerlandet och för kapitalismen. Hade vi inte haft den här dominerande amerikanska kultur- och ekonomiska imperialismen i världen, då hade vi inte haft alla de här extrema rörelserna. Och det här är ju svaret på den fråga som han aldrig ställer, nämligen hur kommer det sig att vänstern så ofta hamnar i så dåligt sällskap? Jo, det beror på följande. Både den västerländska och den svenska vänstern och de här extrema rörelserna ute i världen, de har en gemensam fiende. Västerlandet och den västerländske mannen framför allt. Därför, Göran Greider, hamnar du och dina kompisar så ofta i samma läger som extremister där ute i världen.